Så, välkommen till Leva medvetet, Martina. Jättekul att ha dig här. Tack så jättemycket. Och det här biohacking och hormonell hälsa, det är ju ja, ett väldigt intressant område. Och personligen så har jag väldigt, det är ganska högaktuellt i mitt liv just nu. Ja, det är verkligen, och det är lite trendigt också. Det känns som att det är fler och fler personer som får upp ögonen för vad det innebär. Så att det är jättekul att det sprider sig. Ja, precis. Men du har en podd också, eller hur? Ja, jag har försökt podda lite. Jag kallar den för bara biohacking-podden, bara för att jag insåg att alla kanske inte tycker att det är så enkelt att läsa stora mängder text, för jag har bloggat väldigt mycket. Och då tänkte jag att jag helt enkelt gör mina blogginlägg i ljudform. Så då kallade jag för biohacking-podden. Så att, det var inte riktigt tanken att det skulle vara en podd, utan mer att jag skulle så här, berätta om det jag skriver. Typ. Men så blev det lite poddigt ändå. Ja, jo, jag varit nog tipsad om den för flera år sedan. Första gången. Sen har det där legat i bakgrunden och... Sen var det nog i höstas som jag på riktigt började bli nyfiken på vad det handlade om och lyssna på din bok om just biohacking. Mm. Och insåg okay. att jag har gjort en hel del utav det bara utav mig själv med den bara vanliga liksom alldagliga kunskapen som jag har. Så har jag redan gått in en hel del på det hållet. Så det var jätteintressant att... djupdyka lite mer i det. Vad roligt. Ja, men det är ju det. Det är kul när man ser att det händer grejer. När man börjar experimentera och man ser att det faktiskt får effekt. Till exempel att man ändrar sin kost lite grann och man tänker att men, det händer säkert inget. Och så blir man jättemycket piggare eller man får jättestor förändring när det gäller sin sömn eller vad det nu kan vara. Men när man ser att bara, oj, nej men... Fasen, jag kan ju faktiskt förändra saker. Jag kan ju få till exempel bättre energi eller jag kan bygga upp min kropp och bli starkare och sånt. För innan man har börjat att testa så känns det ju som att ja, men man accepterar läget lite oavsett hur dåligt det är för att man vet liksom inte hur bra det kan vara. Så många går ju runt och är kanske jättedeprimerade utan att ha en aning om att de är deprimerade. Eller som jag gick runt och hade jättemycket ångest utan att ha en aning om att jag hade ångest. Eller att man kämpar med akne eller migrän eller det kan ju vara lite vad som helst. Och så vet man liksom inte att det går att fixa så att man lider i onödan. Och jag brinner ju för att liksom berätta för folk att du behöver inte lida. Det finns massa grejer att testa. Liksom. Man måste inte vänta på läkarens godkännande eller vänta på att någon medicin ska komma ut. Utan medan man väntar så finns det så otroligt mycket man kan göra på egen hand. Ja, men precis. Och som jag skrev till dig i mejlet när jag presenterade mig själv lite grann så sa jag det att jag ser det som att jag har lidit ganska mycket i onödan i 10 års tid. För när jag kom in på den andliga och spirituella vägen som är mitt område så pratades det mycket om att vi skulle känna känslorna, att vi skulle tillåta dem att vara där, att vi inte skulle försöka bypassa alltihopa utan saker och ting som har hänt i vårt förflutna, det måste få tillåtelse att komma upp och lämna vårt system och det kan det bara göra genom att vi tillåter oss att känna. Så jag kände och kände och kände och kände och grina och grät och mådde jättedåligt i perioder. Och sen så var det för ett par år sedan som jag bara konstaterat, men alltså på riktigt, hur jävla mycket skit har man egentligen i sig? Det här kan inte stämma. För det kom upp såna, det bara kastades från en sekund till en annan så jag kunde kastas upp och ner på en dag flera gånger. Och då började jag fundera på att men det här med klimakteriet och så, alltså jag har inte märkt av något problem och jag är 48 idag men jag har varit i menopaus sedan jag var 44. Så klimakteriet har jag varit i säkert 10 år från det, alltså i början på 30-årsåldern. Och jag har inte direkt upplevt någonting förutom de här kasterna i måendet.
Men då insåg jag bara det sen att när jag förstod hur mycket det faktiskt den här hormonella obalanserna påverkar vårt mående, att det är inte nödvändigt att gå runt och lida. Så att 70% av allt jag har lidit har säkert varit relaterat till hormonella obalanser. Och 30% har relaterat till att rensa emotionella trauman från barndom och så vidare. Och jag tror att det är så många inom den här gruppen som går runt och lider i onödan. För att vi tror att det ska rensas massa känslomässiga grejer. Ja, men absolut. Jag känner igen det där jättemycket. Och jag har ju också haft en spirituell resa de senaste 10 åren. Och det är ju mycket att rensa liksom, om man är inne på det spåret. Liksom alla sina barndomstrauman och alla upplevelser och alla känslor som man har gått och burit på. Och ja, det finns ju liksom hur mycket som helst. Och det kan vara väldigt mycket. Men sen samtidigt så, som kvinna, precis som du säger, så det här med klimakteriet och förklimakteriet, och det finns ju så mycket andra hormonella problem som man kan drabbas av, alltså oavsett om man liksom närmar sig något klimakterie eller inte. Det är jättemycket unga tjejer, liksom tonåringar, som också har problem med just sina kvinnliga könshormoner och kanske har jättemycket svår PMS, jättemycket smärtor, sådana saker. Och just alltså den hormonella hälsan, det är ju någonting som vi inte riktigt blir utbildade om när det är ja, men typ i skolan och sånt, så får vi ju liksom inte veta så mycket, utan vi får ju veta att, ja, men i alla fall, så var det i alla fall för mig när jag gick i skolan, att vi fick veta att nej, se upp för det där med att bli gravid. Det är ingenting som man ska liksom, det får man undvika, för det är livsfarligt. Och ja, punkt slut liksom. Det var det. Och de försökte då få alla att börja med p-piller och p-stavar och sånt så fort som möjligt. Oavsett om de var sexuellt aktiva eller inte. Bara för att liksom undvika det här fruktansvärda graviditet då, som var liksom, det måste vi hålla oss långt borta ifrån. Och det gjorde ju liksom att det enda utbildningen som vi fick var att ja, sex, det är en farlig grej. Man kan bli gravid. Bäst att använda hormonella preventivmedel. Det är det enda sättet att skydda sig. Och det gjorde ju att det är liksom en hel generation som inte fick liksom utrymme till att lära känna sin egen kropp. Och jag menar, jag var ju 34 eller någonting sånt när jag slutade med hormonella preventivmedel, för jag tänkte att jag vill ju passa på att uppleva en menscykel och sånt innan jag kommer in i klimakteriet, för det vet man inte när det händer. Och började liksom läsa på mer och mer och förstå det här med ja, att man faktiskt kan påverka sina hormoner väldigt mycket, och att det hänger ihop väldigt mycket med ens livsstil, med hur man äter och hur man tränar, och även ens tankar och känslor påverkar ens hormonella system väldigt mycket. Och givetvis då hur mycket preventivmedel man har varit på och om man har varit gravid eller inte varit gravid. Ja, alla sådana saker. Och det är väldigt, jag tycker att det borde verkligen vara liksom kvinnors rättighet att bli utbildade i det här. Och det är väldigt tråkigt att vi måste liksom gissa oss fram så himla mycket. För precis som du sa där i början med 10 år av onödigt lidande. Jag tror det är otroligt många som känner så. Och det, ja, jag tycker det är ganska beklagligt, minst sagt. Ja, men jag tror att det har blivit en grej att alltså, det är bara en kvinnogrej. Att vi bara ska gå igenom det. Det ska vara så. Mm. Jag tror att många, och sen så tror jag att många, inklusive jag själv, har levt lite grann i förnekelse. För att komma in i klimakteriet kan ju påverka en. Alltså det kan ju vara en mental grej att också att känna att jag är inte, att jag börjar bli gammal. Att man vill förneka själva åldrandeprocessen. Och vill skjuta och vill inte kännas vid. För det märker jag nu när jag försöker prata om det här i min omgivning, att det är många som, ja, alltså som liksom, de har besvär, men de vill inte riktigt sätta ihop det med att det är klimakterieproblem, för att då måste de ju ta tag i en ny fas av sitt liv. Mm.
Ja, och visst är det så. Och ja, där kan man ju, om man inte vill känna sig gammal, så kan man ju tänka att det finns ju faktiskt personer i sena 20-årsåldern som hamnar i klimakteriet av olika anledningar. Och när man använder preventivmedel så försätter man ju sig oftast i ett konstgjort klimakterium. Så har man någon gång använt p-piller så har man ju varit i klimakteriet oavsett ålder, även om man så är tonåring liksom. Men ja, jag tror som du att det är säkert väldigt mycket förnekelse i allmänhet kring hormonell hälsa och framförallt det där med att man kanske inte vill känna att aha, när man är tiden slut nu liksom, med mina så här fertila år över, att man tänker att ja, det låter ju läskigt liksom, så man kanske inte vill riktigt titta på vad det innebär. Men jag menar, i andra kulturer, jag tycker att i väst så är vi ju ganska så åldersfixerade, och vi, det här med att man ska vara ung och sånt, det är ju någonting som vi liksom blir matade med via reklam och tv och allting sånt, medan i mer österländska kulturer så är det inte alls lika mycket så att liksom, där är det mer liksom att klimakteriet, ja men då börjar bara nästa fas i livet, och liksom att det kan innebära andra grejer, att det behöver liksom inte vara slutet på någonting, utan att det kan vara början på någonting annat. Och jag har ju bott i Asien i några år, bodde 2 år i Taiwan och 3 år i Shanghai, och under den tiden så lärde jag mig en del om traditionell kinesisk medicin och sånt, och märkte också att ja, kinesiska kvinnor till exempel hade en annan inställning till att åldras, och att de inte verkade lida lika mycket av det här med klimakterium, att de hade mer känsla för hur man kan hantera det med kost och med träning och sånt. Och de har ju det i sin kultur, att de jobbar mer med energiflöden och sånt, så att jag tror att vi har väldigt mycket att lära där liksom, från andra kulturer och sånt, hur de ser på det. Ja, men precis. Och, jag har som du också använt preventivmedel sedan jag var typ 13 år, började äta p-piller. Och sen så var jag gravid och fick en son när jag var 21. Så det är väl den enda perioden i mitt liv när jag har varit utan preventivmedel. Fram till för, kan det vara 8-9 år sedan kanske, som jag tog bort en hormonspiral som jag hade på slutet. Men innan det så har jag haft preventivmedel som har stoppat upp menstruationen i form av p-stav eller hormonspiral eller p-spruta under väldigt lång tid. Så då har jag inte haft mens. Så jag vet inte ens, alltså min kropp har aldrig fått jobba normalt. Nej, och det är ju supervanligt att ha det så liksom. Ja. Det är ju typ standard. Ja, men precis. Och det, och sen kommer det kappen nu och man har ingen aning om vad det handlar om. Så jag förstår ju nu att det jag trodde var att bara att min kropp behövde tid för att återhämta sig efter jag hade slutat med ett preventivmedel, handlar ju bara om att jag redan var i klimakteriet och hade fått oregelbunden mens och så vidare. Men det förstod ju inte jag. Nej. Nej, jag tror det är så vanligt alltså. Det är just det här att svårt att ha koll på hur ens egna kropp fungerar om man liksom inte ges chansen att lära sig hur man observerar den. Och det är därför som jag tycker att det är så intressant med just biohacking, eller mitt perspektiv på biohacking, som handlar väldigt mycket om självförståelse och självobservation. Att man försöker liksom lära sig om sig själv, sin egen biologi, hur funkar jag, och att där kan man ju tänka att även efter klimakteriet som kvinna så har man har ju fortfarande könshormoner, och de kommer fortfarande vara superviktiga och spela en stor roll. Sen ens äggstockar kanske är lite mindre aktiva, men man har ju fortfarande binjurar till exempel som står för progesteronproduktionen och sånt. Och de är det ju extra viktigt att ta hand om då efter klimakteriet. Extra viktigt att inte konkurrera ut progesteronproduktionen med massa stress, eftersom binjurarna också producerar stresshormoner. Och i valet mellan stress och progesteron så måste kroppen välja stress, eftersom det har med vår överlevnad att göra. Så att då tänka att
att ju äldre jag blir, ju viktigare är det att jag verkligen tar hand om mig och att jag prioriterar mig själv, att jag inte utsätter mig för massa stress, alltså varken emotionell, fysisk och alltså stress i form av att äta dåliga saker, alltså typ massa skräp helt enkelt, och att man är liksom mer försiktig med alkohol och sådana saker, för att det är många som upplever till exempel alkohol som att det är avstressande och man kan varva ner och sånt, men man glömmer bort, eller i vår kultur så är det ju väldigt accepterat, man tänker inte på det som ett gift som faktiskt är ganska stressande och som påverkar hormonerna negativt. Så alltså alla de här faktorerna tillsammans kan ju verkligen göra en enormt stor skillnad för hur man tar sig från sina fertila år till sina mindre fertila år liksom, och hur väl man kan bevara sin hormonella status. För att jag tror ju att det allra allra bästa är att man har sina hormoner i åtanke liksom hela tiden, och att när man då åldras och man märker att att ens egna könshormoner sjunker, att man gör en plan för det, antingen att man då tänker hur man själv ska hantera sitt eget åldrande, och att man kanske då tänker över vilka medicinska lösningar som finns. För att i takt med att vi lever längre och längre så tycker jag att det blir mer och mer konstigt att tänka sig att man ska leva i flera decennium helt utan könshormoner. Det blir liksom lite så här, det är ju inte riktigt tänkt att vi ska leva i 30 år utan östrogen och progesteron och testosteron. Så att då kanske vara lite öppen för idén om att tillsätta bioidentiska hormoner till exempel, givet att man mår bättre av det. Om man inte mår bättre av det så är det ju inte något snack om saken, då vet man ju det. Men om det är så att man lider av sin östrogenbrist till exempel, att man då börjar nysta i det här liksom. Finns det någon behandling som jag kan använda mig av för att få upp östrogenet till exempel? Att man funderar lite i de banorna. Ja, jag valde ju att ta hjälp i våras, för jag var borta förra vintern, så när jag kom hem till Sverige då bokade jag direkt tid hos gyn. Men det har ju verkligen förändrat mitt mående, så att jag mår ju, nu är jag ju fortfarande under en utprovningsprocess, men jag mår ju betydligt mycket bättre. Mm-hmm. Men det är ju förenat med en ganska stor kostnad tyvärr, att jag får betala dem läkarbesökarna själv för att få hjälp och rådgivning med bioidentiska hormoner går ju inte under det vanliga sjukvården. Nej. Så nej. Det tycker jag är tråkigt, men så det, ja, det, jag förstår att många kvinnor kanske avstår från det bara på grund av att det blir en ekonomisk fråga också. Ja, verkligen, och det är ju helt fel. Jag tycker det är ju verkligen, jag menar, ibland om man är lite så här konspiratoriskt lagd så tycker jag ibland det känns som att den här nästan, vad ska man säga, typ bibliska idén om att kvinnor ska liksom lida på olika sätt, det liksom manifesteras i form av att till exempel vi inte får tillräckligt med hjälp med hormoner och sånt, och att vi inte får tillräckligt med hjälp under typ förlossning eller abort och sådana saker, utan att det är liksom hela, det är många kvinnor som behöver genomgå väldigt mycket alltså smärta i samband med de här kvinnliga förändringarna liksom, från till exempel ja, men att genomgå sin graviditet eller hur man föder barn liksom, att kunna göra det på ett bra sätt, och också hur man kommer in i klimakteriet eller vad som händer efter och vad man behöver för stöd. Det här stödet finns liksom inte, och det är ju, ja, det kan man ju tycka vad man vill om, men jag tycker att det är det känns som att det är väldigt underutvecklat, att jag hoppas verkligen i framtiden att vi kommer liksom få in mer sånt i den vanliga vården, att man ser det här liksom, att det är väldigt orättvist, att jag menar, kvinnor har mycket mer påverkan när det gäller hormoner, och vi går igenom mycket större förändringar än män, och vi behöver liksom mer stöttning där. Så det hoppas jag verkligen att man kommer få se
mer av i framtiden. För som du säger, det blir liksom säkert många som undviker hjälp just på grund av att man behöver ta reda på så mycket själv och man behöver betala det och sånt, och det kan bli dyrt. Mm. Ja, precis. Jag vet ju nu att om man har en privat sjukförsäkring så täcker ju den upp de här kostnaderna. Mm. Så det är ett alternativ för de som har det, och de som inte har det så kan man ju rekommendera att skaffa det innan det behövs för att kunna få den här hjälpen på det skyddet. Men jag tänker det att många som kanske inte har den ekonomiska möjligheten att gå och ta hjälp med bioidentiska hormoner, de kanske går istället att ta hjälp hos vanliga gyn med syntetiska hormoner. Och vad är skillnaden egentligen? Och är det bättre att ta syntetiska hormoner än ingenting alls? Eller kan det förorsaka ännu mer problem på sikt? Ja, alltså problemet är väl lite att de syntetiska hormonerna, de bryts inte ner riktigt på samma sätt som de bioidentiska. Så att även om två olika typer av hormoner, alltså oavsett om de är bioidentiska eller syntetiska, så ser de ju då väldigt lika ut ur liksom ett molekylärt perspektiv, vilket gör att de kommer kunna se ut som de här hormonerna i kroppen och kommer kunna ha den hormonella effekten. Men sen när det kommer till själva nedbrytningen så vill man ju, alltså i det optimala fallet, och det här gäller även ens egna hormoner, så vill man att man vill producera hormoner i rätt mängd. Och sen så vill man att de här hormonerna ska göra sitt jobb. Och sen ska de brytas ner så snabbt som möjligt och rensas ut. Och sen så ska nästa liksom, alltså det ska vara ett flöde hela tiden. Och vad som händer hos väldigt många kvinnor, både med sina egna hormoner och med syntetiska, är att det här flödet funkar inte riktigt. Nedbrytningen är lite trög och det blir en uppbyggnad av restprodukter och sånt i levern. Så vad som händer då är att det blir väldigt mycket metaboliter som inte ska vara i kroppen. Och om man då har dålig omsättning på östrogener till exempel, så kan det öka risken för bröstcancer, livmodercancer och sådana saker. Och där har man väl sett att den ökningen finns oavsett om det gäller ens egna hormoner eller syntetiska hormoner eller bioidentiska hormoner. Men risken verkar ju vara något högre med syntetiska hormoner. Och min tro är ju att det beror på att de här syntetiska hormonerna inte är riktigt lika säkra när det kommer till just nedbrytningsprocessen och de metaboliterna som blir liksom i kroppen. Så, men står valet mellan att må dåligt och inte ta någonting alls och att få hjälp med syntetiska hormoner och må bättre? Jag hade ju självklart valt att må bättre och att ha en period med syntetiska hormoner bara för att kunna se liksom, bara för att kunna funka och sen fundera, okej, vad är nästa steg härifrån? Så det är ju aldrig farligt att testa, brukar jag säga, alltså oavsett vad det gäller för medicin, man kan alltid testa, och sen om det inte funkar eller man tycker liksom att nej, jag vill inte vara på det här i flera år liksom, nej, okej, då kan man börja leta efter andra alternativ. Vad är det för andra saker som man kan tänka på om man har besvär också, att stötta upp? Finns det någonting man kan stötta upp kroppen med på egen hand? Som man kan testa som ett första sak innan man går till gyn och får hjälp om man känner motstånd mot det? Alltså, om man söker lite på internet och så brukar man kunna hitta alltså lite svagare varianter av bioidentiskt östrogen, bioidentiskt progesteron i krämform. Vissa är lite skeptiska till det och tycker att det har ingen effekt, de är för svaga. Men det är någonting som man skulle kunna testa. Jag har själv testat bioidentiskt progesteron i krämform, fått bra effekt av det. Sen så finns det också i tablettform DHEA som är moderhormonet till östrogen och, eller ja, det är moderhormonet till både östrogen och testosteron, och DHEA är någonting som också går att köpa i väldigt välsorterade så här kosttillskottsbutiker som riktar in sig mot
kvinnohälsa och sådär. Så det brukar gå att få tag i. Så på kosttillskottsvägen så skulle jag väl säga att det kan man leta efter och testa. Mm. Jag har provat förut den där bioidentiska progesteronkrämen. Och vad jag vet nu så finns den inte tillgänglig till försäljning i Sverige. Längre. Man får beställa den utomlands ifrån. Och det är likadant med DHEA. Det får inte säljas i Sverige sen ett tag tillbaka. Så jag har beställt faktiskt ifrån Holland. Mm. Ja. Så det är många av de här jättebraiga sakerna som inte går att beställa i Sverige längre. L-tryptofan är en av dem också som inte går att få tag på i Sverige. Så man får, men det har jag också beställt ifrån Holland. Så det har varit tråkigt. Där. Ja, men det är som att de, precis som du sa där från början eller för ett tag sedan, att det är som att vi ska lida, att allting som är förknippat med att vi kan må bra på egen hand, det försvåras och det tas bort möjligheter och försvårar för oss helt enkelt. Mm. Ja, det är jättetråkigt. Alltså, jag visste faktiskt inte det där med att det inte gick att få tag i längre. Det var ganska länge sedan jag köpte det själv, men Det är tråkigt när det försvinner och liksom, det är ofta så här att man just när man behöver det så upptäcker man att men fasen, nu kan jag inte få tag i det här, varför har de tagit bort det? Det är sjukt störande. Det är likadant, ett annat ämne som jag också har beställt utomlands ifrån är, jag har sedan 20 år tillbaka, mer än 20 år tillbaka, en nackskada som resulterade i en steloperation av mina två översta nackkotor. Vilket gör att innan jag var stelopererad så gick jag 7 år med ständig påverkan ifrån nacken och att det var instabilt där uppe. Så det var en påverkan i mitt nervsystem. Vilket gjorde att jag utvecklade en hypersensibilitet i mitt nervsystem. Och det där har jag gått runt med också. Och den har inte blivit bättre för att det är att den hormonella delen har kommit in också. Så när vi pratar om det här med att man är high sensitive person så har jag varit det deluxe. Och blivit bakfull och liksom utav att gå utav ljud och så vidare för att det har varit för mycket input i nervsystemet. Så då började jag läsa på om kosttillskott med litium. Och beställde det också utomlands ifrån, från Holland tror jag också. Och jag har använt det i, vad kan det vara, snart 2 år med sådana enormt positiva resultat. För jag får inte den där triggen i nervsystemet längre på samma sätt. Och då handlar det om 5 milligram istället för att om jag skulle gå till läkaren och få det utskrivet så är det jag tror det är 500 milligram minimum. Och då kan jag tänka mig att man blir ganska bedövad. Men den där 5 milligrams tabletten utav litium som kosttillskott gör underverk. Och jag kan tänka mig att det finns många där ute också som går runt och mår dåligt utav att vara överkänsliga i sitt nervsystem, så kallad HSP. Mm. Har du någon kring det i din biohacking? Ja, alltså jag har faktiskt också använt litium både kosttillskottsformen som är en lite annan form än den man får på recept från läkaren, men jag har testat båda varianterna, både haft det utskrivet och testat liksom tillskottsformen. Och första gången jag testade det som ett kosttillskott, det var för många år sedan. Och då hade jag liknande erfarenhet som dig, att det var liksom lugnande för nervsystemet. Och jag var också ganska så här fascinerad av effekterna. Men sen så har jag upplevt att när jag har testat tillskott som verkligen har liksom en stark effekt, så är det som att jag har behövt behandla ett tag och sen är det som att mitt nervsystem eller kroppen har ändrat sin biologi lite grann och sen plötsligt då har jag kunnat fasa ut det och så har liksom något annat behov dykt upp, eller det är som att jag har väldigt få kosttillskott som liksom hänger med mig år efter år, utan det är liksom faser av dem är så här. Men jag delar ju din bild av litium, det är supercoolt och lite sådär att folk inte vill att man ska rekommendera det för att det har lite så, det är lite stigmatiserat. Man får inte liksom säga att litium är bra eller så här, för att det är ju det här liksom den här bipolärmedicinen och det är liksom väldigt toxiska effekter för sköldkörteln och sånt. Men som du sa, så det är ju extremt stor skillnad på den som är i kosttillskottsform och den man får utskrivet av läkaren.
inte minst liksom dosskillnaden är ju helt enorm, så väldigt stor skillnad. Ja, men precis. Och jag kan säga att de sista veckorna har jag försökt eller börjat och fasat ut litiumet också. Och jag har ännu inte känt något påslag i systemet. Men jag tänker att jag kan gå över till och ta det som en vid behov om jag skulle behöva det. För absolut. Att för det är som du säger, det är liksom, när jag lyssnar inåt så känner jag att nej, men nu ska inte jag ha det här. Och ändå har det varit så tydligt för mig att jag ska ha det här under en längre tid. Men det kanske tog 2 år för mitt nervsystem att läka och ändra sig. Liksom och så att vi har ju alla olika förutsättningar. Verkligen, ja, absolut. Mm. Jag tror inte att vi blir tränade, eller jag vet att vi inte blir tränade, det är att lyssna inåt redan från början. Nej. Utan vi ligger ansvaret utanför oss. Det är alltid någon annan. Det är läkaren eller våra föräldrar. Eller någon annan bara som kan mer och vet mer om vad som är bäst för oss. Verkligen. Ja, jag delar helt uppfattningen där. Mm. Du har ju hunnit skrivit en hel del böcker. Och pratar om... Du har ju också om ketodieten. Vad är liksom... Hur hänger alltihopa det här ihop? Ja, alltså det var ju att, egentligen att jag började min så här, hälsoresa med att göra en kostförändring och lägga om dieten från en väldigt strikt vegetarisk diet till en mer, ja, den var ganska rik på kolhydrater och jag hade optimerat den efter att vara liksom så växtbaserad som möjligt och jag hade den kosthållningen av liksom hälsoskäl. Och jag tyckte att jag var påläst och sånt, men tyvärr så höll inte min kropp med om det, utan den hade mycket inflammationer och jag hade mycket magproblem och mycket psykiska problem, massa ångest och nedstämdhet och humörsvängningar och allt möjligt. Så då fick jag liksom av en slump reda på att man kunde ändra dieten till att bli mer till att fokusera mer på kolhydraterna och reducera dem så mycket som möjligt, framförallt då socker, mjöl, ris, potatis, pasta, alla de här grejerna. Och att det då skulle ha en effekt på immunförsvaret och även på hjärnan och på det psykiska måendet. Så att jag var ganska skeptisk till det här för att min diet bestod liksom bara av de här sakerna. Så jag visste inte riktigt vad jag skulle äta istället. Men jag vågade testa och jag märkte ju att jag mådde mycket, mycket bättre väldigt snabbt. Och successivt då så började jag fasa in kött och fisk och ägg och sådana saker. Och ju mer jag fasade in animaliska produkter, ju bättre mådde jag. Och det här var ju liksom helt motsatsen till vad jag hade trott i hur många år som helst. Så jag var jättechockad och jag var jätte liksom bekymrad, för jag trodde ju att jag skulle dö av det här. Jag tänkte, herregud, kött och fett, det här är ju liksom, jag kommer ju få en stroke när som helst liksom. Det här går ju inte. Men jag bestämde mig då för att dämpa min rädsla för den här nya dieten genom att läsa på och lära mig mer om hur kroppen funkar. Och då förstod jag till sist att jag kanske har gjort mig själv sjuk genom att äta saker som jag inte tål, äta väldigt mycket socker och att jag missat väldigt viktiga näringsämnen. Och med den kunskapen då så kunde jag vända min hälsa, både min psykiska och fysiska hälsa, till att bli liksom någonting den aldrig hade varit, inte ens som barn liksom. Och i och med det så märkte jag att det fanns ju en hel del andra grejer som man skulle kunna fördjupa sig också. Så det började med kost då. Och blev en, från en lågkolhydratkost till, blev det till en ketogen, en väldigt alltså strikt, superstrikt lågkolhydratkost. Och sen vidare därifrån så började jag utforska träning som var nästa steg. För jag fick plötsligt energi till att träna och det hade jag inte haft innan. Och sen därifrån så började jag utforska sinnet och testa liksom meditation och sådana saker. Så att det liksom, det följde en röd tråd liksom. Och nu för tid, alltså det här var över 10 år sedan, det var typ 13 år sedan som jag började. Och
nu för tiden så bryr jag mig inte så mycket om kost, utan jag har det, jag har en kost som passar mig och jag är inte så liksom ideologisk längre, utan nu är jag bara så frälst på typ meditation och att lyssna inåt och känna in vad kroppen behöver, och jag tror liksom mer på att att det inte finns en liksom en sanning som gäller alla, utan att man måste liksom verkligen känna det där själv liksom, att att, och jag tror att ju mer man kan känna in sig själv, ju bättre hälsa kan man få och man kan skapa sitt egna liksom sitt egna öde väldigt mycket genom att lära sig mer om just hur sin egna kropp funkar. Mm. Ja, det, GI och LCHF kom ju för, ja, inte vet jag, vad kan vara 15 år sedan som det började pika och bli på bli en fluga. Mm. Hur skiljer sig själva ketodieten ifrån de två? Alltså det är egentligen samma sak, eller LCHF och keto är samma sak. Det handlar bara om att ersätta kolhydraterna med fett för att driva sin kropp på fett från maten och fett på kroppen då, eller kroppsfett och matfett liksom, istället för kolhydrater. Och GI, där tittar man mer på den glykogena belastningen eller liksom blodsockerbelastningen för varje livsmedel. Där kan man liksom slå i tabeller och titta på liksom att okej, men om jag vill äta havregrynsgröt, hur mycket blodsocker behöver min kropp för, eller liksom hur stor blodsockerhöjning får jag av det, och hur mycket insulin behöver min kropp producera för att hantera det. Och så kan man titta i en tabell liksom att men vitt bröd till exempel, allting är benchmarkat mot vitt bröd som är liksom, det har fått enheten 100, och så liksom jämför man allting mot det. Så här, som, blomkål har ju nästan noll då, det har nästan ingen glykemisk belastning alls, medan då vitt bröd är på 100%. De flesta ligger någonstans mellan 60 och 100% i sin glykemiska belastning. Medans LCHF och keto vill ligga ungefär vid 0. GI0 kan man kalla det också. Eller det var väl några som i början kallade det för GI0 innan det fick namnet keto eller LCHF. Ja, och om man går in på biohacking, vad egentligen är det? Ja, det finns ju lite olika definitioner, men jag tror att en bra definition är väl att det handlar om att se sin kropp som ett biologiskt system eller ett system av system som man kan påverka. Så precis som en datorhacker kan hacka datorns olika system, så kan en biohacker hacka sin kropps olika system. Och där brukar jag dela in det i biohacking och neurohacking. Att man hackar sin hjärnas olika system, till exempel för mer fokus, mindre depression, mindre ångest och sånt. Eller biohacking då, till exempel då ökad fysisk prestanda, mindre kroppsfett. Hormone hacking, att man vill optimera sina hormoner, upp med östrogen och progesteron och testo och sånt. Mm. Du fick en fråga här också från Anneli. Förstod inte om du enbart äter enligt keto numera, Martina? Nej, det gör jag inte. Jag försöker lyssna in så mycket som möjligt. Och om jag får impulsen att min kropp behöver mer energi, mer fett och jag är sugen på pizza eller chips, så äter jag det. För att jag litar så mycket på mig själv att jag tror att jag behöver det. Jag vet att jag tränar hårt, jag kanske behöver extra energi och jag tycker att det är gott. Så att jag har liksom ingen sån här kostreligion eller någonting, att jag måste vara nyttig eller så. Utan jag har mer liksom att 90% av det jag äter har liksom en tanke bakom sig med att jag vill ha i mig liksom vissa typer av mineraler och vitaminer och sånt. Och det är väldigt ketogent oftast. Det är i princip bara kött, fett, grönsaker. Och sen 10% är ju det där liksom lösgodis, chips eller vad jag nu känner för. Och anledningen till att det bara är 10% är för att jag får i mig det jag behöver till så stor grad att 10% är liksom den marginalen som blir över, där jag känner att liksom, jag behöver kompensera på något sätt. Liksom.
Så innan så ingick till exempel alkohol i de 10% för att jag kunde känna det behovet att ja, men nu hade det varit gott med ett glas vin till exempel. Men i och med att jag har liksom optimerat ja, väldigt hårt på att få i mig allting och liksom jobba med nedvarvning och stress och sånt, så har det behovet försvunnit. Så jag ser till exempel hur det som de flesta skulle kalla för liksom ohälsosamt, så här, att det mer och mer av det faller bort. Men jag skyndar liksom inte på den processen, utan dyker det upp en craving så får den vara där liksom. Så det är så jag tänker. Ja, jag kan känna igen mig i det, för att jag tänker också så här, genom olika faser i livet är det inte så att vi får olika behov av olika saker. Jag har gått under väldigt lång tid super strikt i min kost. Och också själva livet i sig, att inte använda något annat än ekologiska hud- och hårvårdsprodukter och så vidare. Och nu har jag börjat släppa lite på det där, att det är inte så viktigt längre liksom, att vara så absolut. Utan att jag kan undra mig. Jag kan ja, men blanda in lite annat. Och jag har hittat, liksom, det känns som att jag har hittat en balans som funkar för mig. Men det jag har märkt att sen också det här när jag kom in i menopaus då, sista 4 åren som jag inte haft någon menstruationer. Så vill inte min kropp riktigt ha samma saker som den ville förut. Så att det är som att hela biologin förändras i kroppen. Förutsättningarna. Absolut, ja, men, ja verkligen. Och jag menar, jag har ju kompisar i alla möjliga åldrar liksom, och där har jag ju, jag märker att vissa till exempel av mina vänner som liksom jag har varit väldigt strikta med kosten och varit väldigt strikt low carb har fått en ny, ett, liksom ett nytt behov av till exempel frukt som inte var där innan, honung, choklad, grönsaker, rotfrukter, alltså så här, ris. Det har liksom kommit in så här nya behov liksom, och vissa har till och med skiftat sin diet från nästan inga kolhydrater alls till i princip bara kolhydrater och ingenting annat. Så, här, så att det är så här, och de kan göra det med bibehållen hälsa och bibehållen fysik för att de är så inkännande så att de liksom litar på att okej, kroppen vet bäst, jag kör på det här spåret liksom. Och det tycker jag är väldigt häftigt att man vågar göra en sån grej liksom. Ja, precis. För det gick ju också en trend i att vara framförallt vegan och väldigt mycket raw food. Och det kanske fortfarande är en trend. Men jag konstaterade att det är för mycket skitmat. Skräpmat helt enkelt. För att jag ska kunna... det funkar inte. Jag mår inte bra. Även om jag skulle göra det själv hemma. Någon måltid då och då går jättebra. Men inte liksom dag ut och dag in. Det funkar inte för mig. Nej, det är samma för mig. Det går inte heller. Det är så här, jag tror man kan nog vara ganska olika känslig. Att vissa människor är väldigt känsliga liksom, och då får man ta hänsyn till det. Då kan man liksom inte experimentera för mycket, utan då får man liksom hålla sig inom den sfären där man mår bra. Ja, precis. Jag tänker när du pratar om att om du känner att du har en craving efter en pizza eller chips och grejer, då äter du det. Jag tänker många där ute kanske tänker nu att men då är det helt okej för mig att äta det 5 dagar i veckan när jag har cravings. Men det kanske finns någon annan orsak till de cravingsarna, eller vad säger man? Cravingsarna. Ja, alltså det där med cravings är väldigt intressant, för att jag hade själv otroligt mycket cravings tidigare, och jag hade inte kunnat göra så, alltså för 10 år sedan, att jag bara lyssnade på kroppen och åt allting jag kände för att allt jag kände för var bara socker och skräp. Det var liksom allt jag var sugen på, för jag hade så mycket näringsbrister efter alla år som väldigt slarvig vegan, så att kroppen ville liksom bara ha kalorier, energi, vad som helst. Den ville ha fett, den ville ha liksom protein. Så, och den ville ha det snabbt, liksom, så mycket som möjligt och nu på en gång. Så det gör ju att man blir väldigt hungrig och man får den här lusten att bara kasta i sig liksom, goda grejer. Man vill ha kanske bullar och mackor och pizza, det är mycket mat. Man vill ha chips och
godis och socker och jordnötssmör och allt möjligt. Och det är egentligen att man är hungrig, men man är liksom, man är bortom hungrig. Man är liksom svulten, så att man skulle liksom behöva ta liksom ett år och bara äta liksom så näringstäta livsmedel som möjligt för att kunna bli av med sina cravings. För att kroppen eller liksom varenda cell behöver liksom jättemycket mineraler och vitaminer och proteiner, aminosyror och olika fetter som den kanske inte fått på grund av en för strikt diet, eller att man har bantat väldigt mycket och alltid svultit sig själv, eller sådana anledningar, eller att man har någon mutation, eller man har något extra behov. Vissa människor har väldigt högt behov av D-vitamin eller B-vitamin eller någonting sånt, och det kan vara väldigt lätt att missa liksom, om man inte är väldigt inkopplad med hur ens kropp funkar. Ja, precis, för det handlar ju i grund och botten om att gå tillbaka till sig själv och att känna in, att lära känna sin egen kropp och dess olika behov. Och jag är utbildad kinesolog, så att jag kan ju använda muskeltestning till att också fråga kroppen om jag är osäker. Men de flesta har ju inte den förmågan, så har du något tips på hur lär man sig att känna in vad sin kropp behöver om man inte någonsin är van att lyssna? Det är en väldigt bra fråga, och det är inte lätt alltså. Det är verkligen inte lätt att lära sig det, för det är en process, och man måste vara beredd att göra lite fel i början, och många är lite oroliga och nervösa inför att experimentera, just för det här med att men tänk om det blir fel, och tänk om jag går upp i vikt, är det många som är rädda för. Jag kan inte bara så här låta kroppen styra liksom. Tänk om jag blir smällfet, det får ju inte hända. Det är många som är väldigt så liksom viktfixerade och tänker att de måste liksom kontrollera allting med liksom sitt ego, men det kanske är där det blir fel, att man kontrollerar för mycket och känner efter för lite. Så att om man börjar till exempel, nu är jag ju väldigt inne på just typ meditation och det här med att man vänder blicken inåt och känner efter vad som händer i kroppen, då börjar man ju få en uppfattning om hur man mår liksom. Och till exempel, man kan begränsa det till att man har ätit en måltid och man då känner efter så här, okej, men nu har jag ätit den här middagen eller frukosten. Hur mår jag? Hur känns det i kroppen? Att man bara identifierar så här, känner jag mig trött? Känner jag mig uppblåst? Känner jag mig liksom gasig? Behöver jag gå på toa? Är jag pigg? Och likaså, apropå toa då, kan man ju när man går på toa, kan man ta och titta ner i toalettstolen och se liksom, okej, ser det här normalt ut? Man kan googla, har jag liksom normala toalettvanor och sånt? Så att där är två grejer som är väldigt avgörande för hälsan, som går väldigt snabbt att känna in. Det tar liksom bara några sekunder per dag. Mm. Ja, precis. Och när vi är inne på toabesök, så jag vet ju flera stycken, och varav jag när jag växte upp gick på toa en gång i veckan. Ja. Och tyckte att det var normalt. Och sen så nu så vet jag att nu ska man gå på toa helst två gånger om dagen. Ja. Så det är ju så gigantiska skillnaden från vad det var när, vad min upplevelse var att min tarmfunktion var när jag växte upp. Jag vet många i min ålder som än idag bara går på toaletten en gång i veckan. Ja, då skulle jag säga att man troligen är väldigt förstoppad. Ja, precis. Och det, ja, men antingen så har man ju ett intresse för att ta hand om sig själv och ta reda på mer, eller så har man det inte. Visst är det så. Så och det, även om man vet att man kanske borde göra en del förändringar, så är man inte villig att göra det som behövs för att nå förändringen. Man vill vilja. Ja. Jag har funderat lite på om det har med självkänslan att göra, för att jag tänker att det är många som kanske känner att de inte är värda att må bra, att de inte är värda den investeringen i sig själva. Till exempel att de kan lägga väldigt mycket pengar på att renovera badrummet, men de kan inte lägga pengar på liksom
högkvalitativa tillskott eller bra mat eller en PT. Men man kan lägga pengar liksom på andra eller lägga energi på andra. Men på sig själv så tar det liksom emot. Så där kan jag känna att det kanske är en fråga om självkärlek. Och hur mycket man har liksom jobbat med sin självkänsla. Och vad man har för tankar kring sig själv och sånt. Jag tänker också, kan det inte ha att göra med också med att vi är ju ganska mycket utifrån styrda. Att vi är mycket mer fokus på det yttre och det materiella, att det ska se bra ut i det yttre. Och vi tänker ju inte på hur våran insida är. Vi får ju inte lära oss att vi ska lyssna inåt eller att det är insidan som är viktig. Att vi tror ju att självkänslan ligger i om vi har en ny bil eller liksom vad vi har i vårt yttre och inte egentligen att det bottnar i vårt inre. Och det är likadant med att ta hand om sin egen hälsa eller ta ansvar för sin egen hälsa skulle jag vilja säga. För många tror nog att de tar hand om sin hälsa men de har inte fullt ansvar för vad det egentligen innebär. Mm. Men vi är inte lärda till det. Nej, verkligen. Nej, det är väldigt svårt att liksom förvänta sig att man ska kunna ha kunskap som man aldrig någonsin har fått lära sig eller att man ska kunna ha ett visst tänk som ingen har introducerat till en. Jag menar, just mitt intresse för biohacking och sånt, det är ju över 10 år av att liksom, inte bara att jag har läst på utan också att jag har en civilingenjörsexamen i bioteknik med en extra master i biokemi, läst jättemycket om hur kroppen fungerar, läst jättemycket fysiologi, är snart färdig doktor i medicinsk vetenskap liksom. Så att det är ju otroligt mycket pluggande bakom den kunskapen tillsammans med massa experimenterande och att ha erfarenheten av att ha mått dåligt fysiskt och psykiskt och att ha haft diverse problem som har behövt lösas. Så att, ja, det är ju verkligen inte liksom någon förväntan man kan ha på liksom, människor att de ska kunna ta in liksom ett helt nytt sätt att tänka och förhålla sig till sig själv, läsa på hur mycket som helst, lära sig allting om hormoner. Det blir liksom inte helt rättvist, men jag tänker att om man liksom öppnar dörren till att det går att göra och att man hjälper till att sprida information eller bara uppmuntrar eller visar att ja, men så här tänker jag och det här testade jag och det funkar för mig och sånt, då tänker jag att många kan ändå bli liksom inspirerade till att börja tänka i de banorna och påbörja den processen till att lära känna sig själva liksom på ett djupare plan. Ja, men precis. Jag tror, i alla fall för min egen del och vad jag hör din historia, så tror jag också att det är för dig att det är ju genom våra svåra perioder i livet och kanske om det händer ett trauma eller någonting som gör att vi får en vilja att börja göra en livsstilsförändring. Min trafikolycka med nackskadan som efterföljd, den genererar ju till mig att när läkarna hade steloperat min nacke och sagt att okej, här har du dina morfintabletter, lär dig leva med det här, nu har vi gjort vad vi kan, så kände jag det att nej, men på riktigt, nej, jag vill inte liksom, det måste finnas någonting annat. Så då började jag utforska den alternativa världen och utbildade mig inom många olika, genom åren så har jag utbildat mig till många olika alternativ medicinska behandlingsmetoder. Och där har jag också intresset för hälsa, den inre hälsan och vad jag kan göra. Det är liksom, det har bara blivit som att jag bara suger åt mig och så nu kan jag lite om mycket. Men där också, som du säger, dela med sig av de man har i sin omgivning. Eller som jag då väljer att gå ut så här också. För att allting jag har innan mig, jag ser det som mitt ansvar att dela med mig av det. Och jag har hållit på och kört de här bloggarna i flera år på egen hand. När jag bara har pratat för mig själv med monologer. Men så kände jag det för förra vintern, tror jag, var att nej, men nu är det fan dags. Nu vill jag ha dialoger. Det är mycket roligare att bjuda in andra. För jag börjar läsna på mina egna ord och min egen kunskap. Liksom, att nu vill jag ha mer input i det här. Och så det här är mitt sätt att bidra. Liksom. Jag tror att vi alla kan ha våra sätt. Alla behöver ju inte sätta sig och podda eller vlogga eller skriva böcker.
Men att man har ju fortfarande en umgängeskrets där man kan dela med sig av sina, främst sina egna erfarenheter med att experimentera med de här sakerna. Ja, verkligen. Ja, men precis. Det, jag håller verkligen med. Och jag tänker också att inte tro på allt vi läser i Aftonbladet och Expressen eller andra tidningar och media. Nej, de är ju ganska designade för att sälja lösnummer och bygger väldigt mycket på att få oss att känna rädsla. Så det är väl kanske bättre att mest undvika den typen av media, skulle jag säga. Ja, men precis. För det här med fetträdslan och att vi ska undvika salt och jag vet inte allt vad de har haft för hälsotrender som vi ska ha. Ja, verkligen. Vad ser du som den mest skadliga hälsotrenden som vi har blivit ilurade att tro? Ja, jag skulle väl säga att det är den här med att det här är att vi ska springa mer och äta mindre. Eller ja, äta mindre, springa mer för att hålla oss smala eller gå ner i vikt. Mm. Jag tror att det har lett till en hel, inte bara en generation utan flera generationer säkert av människor som skuldbelägger sig själva för sin vikt för att de tänker att jag borde bara kunna äta mindre när det i själva verket är så att vikten är otroligt både genetisk och hormonstyrd så att det inte alls så att det bara är att äta mindre. Alla kan inte det för det första och för det andra så kanske det inte hjälper. Det finns många överviktiga som äter hur lite som helst, nästan ingenting och som, det spelar liksom ingen roll för deras hormonella programmering är liksom som den är. Och så det här då med att springa mer, att man kan kompensera dålig kost med träning, att bara bränna mer kalorier och det får ju, det ger ju det här tänket att allting handlar om kalorier när allting egentligen handlar om näring och att då att cardio till exempel, att konditionsträning, att man skulle kunna liksom springa sig till en snygg fysik eller att man kan springa sig till en smal kropp. Funkar väl till viss del, men det är ju en, kan bli en ganska destruktiv träningsform som leder till att man åldras i förtid, blir mindre fertil, man förstör sina könshormoner och man blir liksom oftast inte ett dugg mer hälsosam av att springa mer och äta mindre utan ger oftast mer liksom, den här utmärglade looken och det finns liksom då inget fokus på näring eller någonting sånt. Så jag skulle säga ät näring och lyft tyngre är ett bättre råd. Styrketräning och näringstät föda är mer, ja det är mer sådär självkärlek i det budskapet att man vill bygga upp sig, inte bryta ner sig. Ja, för jag tänker det här med den här fixeringen som vi har med just vikten och kroppen, hur vi ser ut. Att om vi gör så som den här hälsotrenden säger att ät mindre och spring mer. Alltså det kanske funkar på kort sikt men det är ju inte långsiktigt hållbart. Mm. Att det kanske är på, det blir ju på bekostnad av den hormonella hälsan eller någonting annat än vi ser på sikt. Men jag vet själv att när jag var yngre så jag struntade fullständigt i det långsiktiga. Jag tog en p-sprutan och då sa de till mig hela tiden att du vet att det här är förknippat med att det är ökad risk för benskörhet när du blir äldre. Ja, ja, men det är då, sa jag. Liksom då. Så det struntade jag fullständigt i där och då. Så jag tror att mycket är vi så att vi lever i att vi inte vill ta konsekvenserna. Eller vi förstår nog inte vad konsekvenserna kan bli av det vi gör. Förstod vi det så skulle vi ju göra annorlunda, tror jag i alla fall. Verkligen. Och just det där med att konsekvenserna kommer senare, det är ju också ett svårt koncept för att vi vet ju liksom inte när då och hur allvarligt blir det. Och man tänker att men jag kanske kommer undan, liksom. Det kanske inte gäller alla och så. Så att det blir väldigt vagt liksom, att ta hänsyn till sådana saker. Mm. Jag vet att det går också en del trender i och jag har också kört det väldigt mycket i perioder och det är att bara äta frukt. Mm. Hur funkar det på kroppen? Ja, alltså jag tror ju att det kan säkert vara hälsosamt en kort period att äta endast frukt.
För det blir ju någonting helt nytt troligen jämfört med vad man brukar göra. Men om man skulle göra det liksom över lång tid så får man ju inte i sig så mycket näring som man kanske tror, eftersom frukt innehåller mestadels vatten, typ 80-90% vatten eller mer. Och resten av massan är fruktos och ja, olika enkla sockerarter. Och så en liten mängd vitaminer och någon enstaka mineral. Så att vad som skulle hända är ju att man kommer ju få i sig väldigt lite kalorier. Så att man kommer ju viktminska ganska kraftigt. Man kommer inte få i sig något fett överhuvudtaget. Och vår hjärna består helt och hållet av fett. Och vi behöver fett till varenda cell i hela kroppen. Man får inte i sig något protein. Och vi behöver proteiner för att tillverka alla signalsubstanser, alltså serotonin, dopamin. Vi behöver det till alla våra könshormoner. Vi behöver också fett till könshormonerna såklart. Och sen så får vi inte i oss något kollagen överhuvudtaget. Kollagen vill vi gärna ha till exempel i ansiktet för att se unga och fräscha ut och sånt. Proteiner och aminosyror vill vi också gärna ha för att kunna ha hår. Så alla de här sakerna missar vi ju om vi skulle käka endast frukt. Så det vi skulle få i oss i så fall är ju lite vitaminer och mineraler, mestadels vätska och en hel del fruktos. Så jag tror man skulle bli väldigt smal och få fettlever, tappa håret, bli helt infertil och troligen lite galen eftersom hjärnan skulle inte ha så mycket liksom signalsubstanser att jobba med. Mm. Ja, precis. Men ändå så, vad är det för skillnad då på, för det har ju också varit mycket snack om att den här fruktosen är ju inte bra utan att den är skadlig i för stora mängder. Men jag har hört också att det är skillnad på just alltså den fruktosen som är tillsatt i produkter som ett sötningsmedel och att du äter ren frukt. Eller är det samma? Nej, det är inte samma. Den fruktosen som är tillsatt i livsmedel som oftast inte bara som sötningsmedel utan också som ett fyllnadsmedel. Den är väldigt, väldigt insulin. Så den är helt enormt bra på att trigga insulinfrisättning i människor. Och det gör att de här cellernas... alltså själva fettinlagringen blir väldigt, väldigt effektiv. Att allt som vi äter kan lagras in som fett. Och det ser man ju då till exempel i USA som har, det är väl både USA och Sydamerika som har bland de högsta antalen typ 2-diabetiker i världen. Jag tror Kina och Indien, de håller ju sig på liksom kommer i kapp där. Men de har väldigt mycket extrem övervikt och fetma och väldigt mycket typ 2-diabetes. Och de har också väldigt stor förekomst av just den liksom, artificiella fruktoset som ger liksom en annan typ av fetma. När man ser liksom, naturlig fetma eller vad man ska säga så ser den liksom lite annorlunda ut. Den här fruktosfetman, den är mer att fettet blir väldigt mjukt, det kan bli som frysta ärtor, att det blir liksom och det är inflammerat, ömt och att det är lite mer rinnande. Till exempel en buk då som kan vara antingen hård och fast eller så kan den vara liksom att den har den här rinnande, mjuka fettman. Och den är ju lite mer onaturlig och kommer ofta mer från det här då syntetiska eller konstgjorda fruktosen. Medans fruktos från frukt, det är ju framförallt då en annan molekyl, men den är också liksom mer naturlig. Inte för att det betyder så mycket i alla sammanhang, men den är också mycket mindre mängd. Så äter man en frukt så får man i sig otroligt mycket mindre än om man dricker Coca-Cola eller äter något syntetiskt. Men är inte också fruktos, omvandlas inte det till glukos och blir som en bränsle för hjärnan? Också? Nej, eller är det bara fett som hjärnan drivs på? Fruktos är ju det mest potenta
vad ska man säga, bränslet för hjärnan. Om man vill driva sin kropp på socker så är det ju framförallt liksom snabba kolhydrater, till exempel fruktos, som når hjärnan snabbt. Så att om man tar liksom en, om man äter dadlar eller en sked honung, så kommer det nå hjärnan väldigt fort. Men det, alltså, så att hjärnan kan ju då såklart använda det. Men om man ska se liksom långsiktigt, vad är konsekvenserna av att låta hjärnan gå på socker enbart? Ett problem med det är att det blir väldigt mycket restprodukter, för att hjärnan måste hela tiden kommunicera, alltså hjärnceller emellan. Och om den kommunikationen är driven av, eller liksom den energin är driven av glukos och fruktos, så blir det väldigt mycket restprodukter jämfört med om man driver sin hjärna på till exempel ketoner, som är biprodukten av att fett har brutits ner i levern. Och det gör det när man fastar till exempel, eller när man äter begränsad mängd kolhydrater. Så om man kan träna upp sin metabolism till att gå på både glukos och ketoner och fett, så har man liksom, då kan man avlasta de olika systemen lite. Och det är också väldigt fördelaktigt när man tränar, för att energin tar inte slut. Utan om man då till exempel gillar långdistanslöpning, så behöver man ha båda systemen liksom alerta, så att man kan köra slut på glykogenet och sen går man över på fettsystemet och så fortsätter man liksom. Och detsamma gäller hjärnan. Men det här med fettlever då, vad beror det på? Är inte det beroende på fett? Det är ju framförallt beroende på just, fruktos är ju konstigt nog det som är mest effektivt när det gäller att skapa fettlever. Så det finns ju, fettlever är ju framförallt kopplat till alkohol. Och alkohol är ju liksom väldigt likt kolhydrater i sin struktur. Det är ungefär 7 kalorier per gram. Och liksom är en energi som vi kan använda. Vi kan använda alkohol. Det är inte liksom en jättebra liksom energikälla så. Men konsekvensen av att dricka mycket alkohol är ju just att levern behöver hantera det, bryta ner det, och det leder successivt till fettlever. Och på samma sätt så, om man är nykterist men istället äter väldigt mycket frukt eller produkter som innehåller det här syntetiska fruktoset, så bildas också fettlever, fast då kallas det för icke-alkoholisk fettlever. Så att både alkohol och frukt eller fruktos är liksom lika illa i stora mängder och på lång sikt för levern. Så om man bara skulle äta fett så skulle man inte få fettlever, konstigt nog. Jag tänker att då skulle säkert kunna lätt bli förvirrad av begreppet just fettlever och tro att det har med fett att göra och hur mycket fett man äter. Verkligen. Och det som man kan tänka på där är ju att allting som man äter behöver ju brytas ner och spjälkas. Och att det kan då spjälkas i magsäcken och sen kan det åka vidare till exempel levern, eller det kan åka ner i tarmarna. Och att de här olika ämnena behöver spjälkas liksom ner till små, små molekyler. Och de kommer i sin tur att interagera med till exempel leverns celler. Och det är ju när leverns celler konverteras och blir liksom förfettade, det är ju då man får fettlever. Så att det är till följd av en långsam kemisk reaktion som har liksom pågått i flera steg. Så det har ju egentligen inte med att man har ätit fett som har hamnat i levern, utan det är liksom leverns celler som har blivit förvandlade och förvanskade på grund av kosten eller på grund av alkohol. Jag vet ju, det finns ju så många olika trender och vad ska man säga, hälsoinspiratörer där ute och med så många olika kostråd. Och du har ju till exempel Anthony Williams, Medical Medium. Känner du till honom? Ja. Han förespråkar ju en helt fettfri diet. Ja, alltså jag tycker att det är väldigt intressant med det här Medical Medium, just för att
han har fått väldigt stort inflytande utan att jag förstår personligen inte riktigt var det här liksom stora inflytandet kommer ifrån, för att vad jag har sett så har han liksom inte direkt någon sån här liksom utbildning eller liksom någon erfarenhet, alltså så här, det finns liksom ingen koppling till alltså till hälsa eller liksom någon så här hälsoutbildning eller vårdutbildning eller vetenskap eller typ biologi, fysiologi, biokemi, utan liksom all hans kunskap, nu kan jag för lite så jag kanske säger fel, men mitt intryck är ju att all kunskap är förmedlad till honom via en ande, och liksom att så få personer liksom ifrågasätter det tycker jag är ganska märkligt, att det är ändå så många som köper det rakt av. Och särskilt som alltså, när jag läser det hans påståenden så saknar de liksom fysiologisk och biokemisk grund. Det finns liksom inget, det finns liksom ingen fysiologisk fakta liksom som genomsyrar påståendena, och jag tycker det är liksom, det är lite så här problematiskt att det bara kan slinka förbi helt liksom obemärkt. Ja, han har ju blivit gigantisk genom åren. Jag har använt mycket av hans tänk, men jag kombinerar det med många andra och skapar mig det som passar för min kropp. För att jag tycker att den kosten, jag har kört sån här, han har 9 dagars leverrening, och den älskar jag och min kropp mår jättebra av att köra den. Men att gå då, han har någon 28 dagars program som är helt fettfritt också, att det känns inte riktigt helt okej liksom att ha en livsstil som är så. Nej, alltså det känns som att man kanske missar just det här med att hjärnan består av fett och behöver fett, och att våra celler består av fett och behöver fett, och våra könshormoner består av, alltså de byggs upp av kolesterol, så vi har ett ganska stort fettbehov, större än vad många tror. Men ändå så har vi ju, han vittnar ju om jättemycket läkningsfall som han har haft, och människor kliver ju fram och berättar om att deras liv har blivit förändrade totalt. Och jag vet inte, jag tänker mig, amerikanerna har ju överlag en ganska väldigt ohälsosam livsstil. När det gäller deras matvanor. Så att jag vet inte om det kanske är specifikt för dem. Det kan ju vara så att det mesta är bättre än det som de hade från början. Liksom. Det vet man ju inte. Och sen alla är ju olika, och om de blir frälsta i någon av hans metoder eller så som du sa att du gillade den här leverreningen, så liksom det, allt som funkar är ju bra. Liksom. Då är det ju bara att köra på det liksom. Ja, precis. Jag tänker att man inte ska fastna för mycket i en sanning, utan att man ska kunna öppna upp för att blanda och skapa sin, plocka ihop sin egen sanning, eftersom vi alla har unika förutsättningar i uppsättningar med hormoner och en biokemisk uppsättning helt enkelt i kroppen. Verkligen. Ja, så är det ju. Verkligen. Mm. Finns det någonting om man känner att man vill börja att bli nyfiken på att okej, nu vill jag ta tag i det här. Vart bör man börja? Finns det något generellt råd som du kan ge? Ja, alltså det generella rådet skulle väl vara att börja med självinventering. Att man börjar liksom granska sig själv lite mer objektivt och fundera lite över hur mår jag egentligen? Att man kanske kör en humörlogg, att man liksom loggar så här från morgon till kväll. Liksom. Hur är morgonhumöret? Hur är kvällshumöret? Hur mår jag efter jag har ätit? Liksom. Och att man kanske loggar sin kost. Många känner liksom, jag äter för mycket eller jag äter för lite. Eller jag äter så himla bra eller jag äter så himla dåligt. Okej, men skriv ner liksom. Skriv ner vad du äter och räkna ut kalorier, kolla, liksom använd någon app, kolla näringsintaget, är det någonting som fattas? Kolla igenom dina kosttillskott, är de vettiga fortfarande? Vissa köper till exempel något så här multivitamin och tänker, ja men det här är säkert bra liksom. Utan att tänka på, ja men behöver jag multivitamin? Är det rätt för mig? Så att liksom
ta en tur i skafferiet och kolla igenom kosttillskotten. Så här, är det, verkar de vettiga? Och toalettbesöken, kanske köra en veckas logg. Hur ofta går jag på toa? Går jag på toa en gång i veckan? Eller är det varje dag? Ser det normalt ut? Är jag förstoppad? Eller har jag diarré? Eller hur funkar det? Och, ja, men så att, och träningsnivån också. Liksom. Hur passiv är jag egentligen? Hur många promenader får jag till? Hur mycket tränar jag? Hur är kroppens energinivå? Känner jag mig stel? Så att man liksom går igenom så mycket som man bara kan komma på. Och skriver ner. Och så gör man liksom en... Men man börjar analysera och reflektera lite kring det här. Liksom. Okej, är det så här jag vill må? Är jag nöjd med det här? Är det någonting jag kan förändra? Är det någonting som sticker ut? Är det någonting jag skulle behöva hjälp med? Behöver jag liksom behandla något av det här? Behöver jag hjälp med kosten? Behöver jag hjälp med träningen? För att när man får det liksom svart på vitt så ser man så här att oj, jag verkar ha stora problem med mitt humör. Eller jag verkar ha stora problem med min sömn. Eller jag ser ut att vara extremt sockerberoende. Jag kan inte kontrollera mitt sockerintag. Jag behöver hjälp med det här. Och då får man liksom en hint om var man kan börja någonstans. Så det tycker jag är ett väldigt bra sätt. Mm. Ja, precis. Och det är ju som... Med om man börjar sin andliga och spirituella väg också, så handlar det om att göra inventeringar inåt, fast då blir det på en annan nivå. Det här är ju bara en annan gren av det egentligen. Att man verkligen, ja. Ja. Alltså jag fick liksom redskapen till självinventering och sånt från just spirituellt arbete och från 12-stegsprogrammet. Och sen utvecklade jag det liksom till... Att inkludera mer och mer saker. För att 12-stegsprogrammet handlar ju väldigt mycket om så här, att rikta sig utåt. Och att liksom se vad har jag gjort för andra eller mot andra och mot mig själv. Och sen så typ om man tar det till hälsosfären så blir det ju då okej, men vad har jag gjort för min hälsa i form av fysisk träning, kost, sömn och så vidare. Så att man bara fortsätter på samma tema liksom. Mm. Och det är jättebra tips. Och då, det finns väl tillgängligt så att man kan få ta del av det utan att vara en del i 12-stegsprogram, eller? Ja, absolut. Det är bara att googla så finns allt material från 12-stegsprogrammet finns ju gratis. Så jag tycker att det är fantastiskt för om man vill ha lite idéer så där kring självhjälp så har de väldigt mycket bra material som är beprövat. Sen, jag tror det är snart 100 år gammalt och väldigt, väldigt bra kvalitet. Ja, för det är som vilken resa som helst, att man måste ju börja med att ta ett steg istället för att skjuta på det som jag har skrivit i min bok också, att det finns liksom ingen bra tid att börja förutom den tiden du bestämmer dig för att börja liksom. Det är bara börja, du kan inte, det kommer ingen bra tid automatiskt. Nej, utan du får helt skapa en bra tid till att börja. Det kommer alltid komma saker i vägen, födelsedagskalas eller resor eller middagsbjudningar eller julbord eller vad det nu kan vara. Liksom. Verkligen. Mm. Och sen har ju du en massa böcker intressanta som man kan förkovra sig i också. Mm, det stämmer bra det. Mm. De senaste är ju Handbok i biohacking som är den senaste och sen har man... Ja, Hormonstark som kom före den. Så att det är väl de som är ute. Sen om man är intresserad eller nyfiken på ketogenkost så har jag keto. Men jag tror nästan att den borde vara slutsåld. Alltså det är ju så med böcker. De har ju en viss livslängd. Och jag har ju gett ut eller blivit utgiven många gånger på många olika förlag. Men... De säljer slut och då står man i det här valet om man ska trycka om dem eller inte. Och eftersom jag har varit en väldigt så här produktiv författare så har jag valt att ofta att inte trycka om utan att då köra på, lägga mer fokus på mina senaste böcker och sånt. Så att googlar man på mig så får man upp väldigt många titlar som tyvärr inte finns att få tag i. Och jag får fortfarande frågan om en bok som heter Hormonbibeln. Så många undrar, men var är Hormonbibeln? Jag får inte tag i den. Men den har konverterat till Hormonstark.
Så att alla hormonbiblar som jag har skrivit heter nu Hormonstark och är bara en bok. Så att, Men vill man veta mer? De finns i alla fall tillgängliga som både ljud och e-böcker. Hormonstark och handbok i biohacking finns som ljudböcker, ja. Resten finns inte som ljudböcker. Men, de finns säkert som e-böcker. Ja. Så ja. Det finns någon bok om dig från dig med om inflammatorisk, det finns någon inflammation också. Ja, just det. Ja, det stämmer. Ja, den finns nog någonstans också. Ja. Det stämmer. Ja, det var ett tag sedan så jag hinner glömma av titlarna. Ja, har du något pågående projekt nu? Jag är ganska fokuserad på att göra klart min avhandling och ja, fortsätta min forskningskarriär. Det är väl det som jag är mest intresserad av. Så nästan all energi går dit. Mm. Och jag har liksom inga planer på att skriva så mycket mer, alltså i bokform, utan kör liksom mer större projekt, mer liksom forskning och att det ska inkludera mer människor, stora studier och sådana saker tycker jag är liksom. Jag vill att det ska vara liksom djupare och större. Och innan så tänkte jag mer kortsiktigt. Och då var det väldigt kul att skriva böcker. För att jag kunde liksom få ut mina tankar och idéer ganska snabbt. Och dela det med många. Men nu tänker jag liksom ur lite så här större perspektiv. Och jag tänker också mycket mer vetenskapligt. Sen jag började forska själv och sånt. Mm. Och vad är det du forskar inom? Det är just inflammation och metabol hälsa. Så inflammationsmarkörer och riskfaktorer för hjärt- och kärlsjukdomar och sånt. Så, ganska mycket livsstilsfaktorer och sånt. Så ganska så precis det vi har pratat om idag. Mm. Och hur är dina forskningskollegor i det området? Liksom, hur ser de på de här sakerna som vi har pratat om idag till exempel? Hur är forskningsbranschen? Ja, vad ska man säga? Alltså, det är väldigt olika. Det finns ju så himla mycket olika människor som jobbar med forskning på olika sätt. Och det finns ju personer som är väldigt, liksom, har en väldigt liberal inställning, som är väldigt mottagliga för nya idéer och sånt, som är ganska mycket som mig, som kanske är inne på lågkolhydratkost och liksom styrketräning och som är liksom kanske är väldigt liberala kring till exempel psykedelisk terapi, psykedeliska droger och liksom som är mottagliga för allt nytt så här. Och sen så finns det ju en annan grupp som är lite mer konservativa, som kanske är mer inne på liksom det gamla vanliga spåret med att man ska äta så mycket råa grönsaker som möjligt och bara träna jättemycket konditionsträning och inget annat. Och så allting däremellan, så att alla är ju individer, så det skiljer sig åt väldigt mycket. Men sen finns det ju också vetenskaplig konsensus där folk ändå är ganska överens, och det är ju där som det har publicerats liksom mest artiklar till exempel, där alla kan enas om att ja, men det är dåligt med skräpmat till exempel, och det är dåligt att röka, det ska man inte göra och ja, sådana saker. Så att och utöver de här liksom ganska så här, alltså grundläggande sanningarna eller vad man ska säga, så är ju folk all over the place, ska jag säga. Okej. Okay. Jag tänker där, men just med, om man säger då, forskning är ju ganska intressant, men ändå så känns det som att inte all sjukvården i Sverige till fullt ut anammar den forskningen som faktiskt finns också, och de värderar forskning i olika grader. För man tittar på diabetiker, så tror jag inte speciellt att de får väldigt bra kostråd ifrån inom sjukvården. Utan jag har flera kompisar som har diabetes, vänner och bekanta, och det är ju ingen direkt sund kosthållning de har. Nej, och jag tror att där får man nog ha tur och komma till en läkare eller en vårdcentral som är lite mer modern och öppen. Då tror jag det kan gå jättebra. Men sen majoriteten av till exempel diabetesmottagningarna, där är det ju väldigt förlegade kostråd. Och de får tyvärr rådet att äta precis det som de borde undvika. Det som de inte tål, det som de har utvecklat en intolerans emot. Men anledningen till att det kan verka som att sjukvården är lite efter,
det är ju också för att det är en egen vetenskap i sig, det här med hur man går från forskning till implementerad sjukvård. Det är liksom en egen process och det kan ta väldigt lång tid. Så det spelar liksom inte riktigt någon roll att vetenskapen säger en grej, för att den kunskapen måste ju sen på ett smidigt sätt implementeras liksom på vårdcentralen eller på sjukhuset. Och det kan vara väldigt svårt liksom att få dit den, och det finns inga direkta så här smarta system för att göra det på ett snabbt sätt. Så det är därför det tar lite tid ibland. Ja, jo, men precis. Så om man ligger, jag har hört många som säger när de har legat på sjukhus att maten de får på sjukhuset är ju katastrofal. Och ja, det säger... Nej, förlåt. Ja, nej, jag skulle bara säga att det är säkert så. Det har ju säkert med typ alltså perspektiv att göra och sånt också. Att besparingar och sådana saker. Mm. Ja, jag tänker att det är mycket där man kan börja, eftersom så stor mängd av befolkningen inte har den självkännedomen och inte har intresset och kunskapen till att ta reda på och ta ansvar för sin egen hälsa, så förlitar sig ju många på sjukvården. Och där forskningen, den är ju jätteviktig att det kommer fram sån forskning som inte också bara är finansierad utifrån stora läkemedelsföretag som har ett vinstdrivande syfte till att forskningen ska vara på ett specifikt sätt. Verkligen. Mm. Så hur är det att drivas liksom mot de jättarna också i forskningsbranschen? Eller är det liksom alla kör sitt eget race, eller? Ja, alltså det är ju olika världar. Det är ju verkligen så här att även om man skulle komma på någonting jättesmart som skulle kunna revolutionera hela världen, så skulle det ändå liksom ta så otroligt lång tid att få ut det. Så att det är så olika system. Det är liksom som, alltså läkemedelsbolagen, de har ju sin forskning och sina processer för att ta fram läkemedel. Och jag var på väg in i läkemedelskemi när jag pluggade, men jag vände liksom i dörren för att det skulle ta så fruktansvärt lång tid. Det skulle inte spela någon roll om jag kom på liksom värsta liksom medicinen som skulle bota jättemånga sjukdomar, för det skulle liksom ta 20 år för att få ut den på marknaden. Så liksom, det är därför jag gillar så här livsstilsforskning, för att där kan man mer direkt så här förmedla saker, och jag kan liksom använda det här med forskningens tredje ben, att jag kan liksom vara med i poddar och livesändningar, och jag kan blogga och jag kan liksom berätta saker, och det kan liksom gå lite snabbare. Ja, men precis, och det man kan få ut, för det är ändå individen som har makten om man väljer att ta makten själv. Mm, verkligen. Så det är ett jättebra sätt att nå ut och att vara på så många olika ställen som möjligt, och att vi är så många som möjligt som kan ta del av allt vad som är. Och den här bloggen går ju att titta på i efterhand på YouTube. Den ligger ju kvar där. Men det är som med vilket poddavsnitt som helst, att de finns ju kvar. Ja, det är superbra verkligen. Mm, precis. Vi har inte fått några direkta frågor. Nej. Har inte kommit in. Nej, vad tråkigt. Det kanske bara är helt solklart, helt enkelt. Jaha. Vad konstigt. Det brukar vara mycket frågor i vanliga fall, men de kanske är blyga. Ja, eller så har det varit solklart för alla som har lyssnat. Ja, då får vi tolka det positivt och tänka att det är tydligt och bra. Ja, men det är ju bra i så fall. Ja. Är det någonting mer du känner att du skulle vilja prata om? Jag tycker att vi har fått med väldigt mycket olika saker, så att det är inget sånt där som jag spontant känner att vi har missat, utan vi har ju pratat liksom kost och biohacking och liksom forskning och mediciner och utveckling, spiritualitet. Vi har fått med liksom hur mycket som helst, tycker jag. Hormoner, ja, verkligen. Ja, men precis. Och hormonerna är personligen min mest aktuella del. Fast det hänger ihop med biohacking också. Liksom, att det går där och stötta upp kroppen därifrån för att få så
Du pratar om hormonoptimering också, va? Tror jag har sett något som du använder. Precis. Och, men finns det liksom, som, det finns ju munkpeppar och det finns ju rödklöver och det finns ju massor med saker som kan hjälpa till med, framförallt i vår kvinnohälsan. Och vad har du mer för, har du några mer tips vad man kan ta för någonting att hjälpa till och testa sig fram med? Ja, det var bra du sa det med munkpeppar och radkläver. Det tänkte jag inte på, men de är ju ganska klassiska för just munkpeppan för progesteronet och för att trigga ägglossning och radklövern för östrogenet. Men nej, jag kommer nog inte på någonting mer där, men det finns ju säkert. Jag vet när jag höll på att studera traditionell kinesisk medicin så hittade jag lite intressanta örter för att öka östrogennivåerna. Nu kommer jag inte ihåg vad de heter, de hade konstiga namn. Men om man googlar på traditionell kinesisk medicin och östrogenhöjande örter så kommer man hitta, som säljs i Sverige vet jag. Jag köpte en hel del när jag höll på med min östrogenhacking för några år sedan. Ja, jag vet. Jag är utbildad läkeörtspedagog med fokus på svenskt ogräs. Och där har vi också salvia till exempel. Det är just inte ett ogräs, salvia, ja. Men salvia är ju väldigt bra mot vallningar och svettningar i klimakteriet. Och hjälper även till mot en viss form av hjärndimma och minnessvagheter. Just det. Som man kan av lite hormonobalanser. Ja, jag insåg det. Jag har en sån här burk salviafrön i mitt odlingsskåp. Så att jag har planer på att skapa en sån här örtträdgård med alla de här läkeörterna. Liksom, så ja, det finns så mycket. Och jag kommer sällan ihåg vad de olika heter och sådär. För att jag, det är ett ganska nytt intresse det här med liksom, att jag ska odla och bli en sån här riktig örthäxa, men det är ett jättespännande område, så där kan man verkligen läsa och lära hur mycket som helst. Ja, men precis, och jag vet, jag älskar det där. Jag utbildade mig 2015 och 2016 till läkeörtspedagog, och sen har jag själv skrivit en e-bok om hur du kan skapa ditt eget apotek, och skapat en webbutbildning också med i läkeörter, hur man tar hand om dem och vad de är bra för och grejer. Så vi har ju också, humle är ju både sömngivande men också hjälper till att balansera upp klimakterieproblem. Just det. Vi har ju en hel del här hemma i svenska örter. Jag vet att det finns en massa inom den kinesiska medicinen och andra läror också, men vi har ju en hel del här. Och någonting som jag också fått tipsat väldigt många om, det är att dricka te på maskrosblad för att hjälpa levern, eftersom levern är en omsättningsplats för hormoner. Just det, ja, jag började odla maskrosor just för att, nu har jag inte just det problemet så det var väl lite onödigt, men jag tycker det är väldigt festligt att just maskrosor, att hela växten går att konsumera, alltså man kan använda blommorna och roten och liksom bladen och alltså vi har ju så mycket som du säger av våra svenska växter och ogräs liksom som vi kan använda, så att ja, det är verkligen bara att botanisera och ta del av din e-bok och lära sig liksom. Ja, men precis. Nu är det Kläm och Knåda har någon fråga om det senaste organet, inflammation i endotelet lär vara grejen vid post-covid. Det kanske inte var någon fråga, men är det någonting du vet någonting om? Nej, alltså jag antar att den här personen menar liksom inflammation i endotelet, och att jag vet inte hur det är kopplat till post-covid, men jag vet ju att den typen av inflammation är någonting som man har börjat titta på mer och mer, men det gäller ju liksom alla möjliga olika, alltså infektions- och inflammationstillstånd, så det är väldigt brett. Och sen så säger hon också, eller han, jag vet inte om det är en hon eller han, men att jag vill ju veta mer, men jag vet inte vart jag ska börja. Ja, jo, det är sant.
Man kan gå in på min blogg martinajohansson.se och man kan följa mig på Instagram. Där heter jag Next Level Biohacking om man vill ha lite lästips. Och som sagt, ja, böckerna vi har pratat om, handbok i biohacking, där är det väldigt handgriplig biohacking, hur man liksom går tillväga eller var man börjar någonstans och sånt. Ja, precis. Och det, jag vet att de finns tillgängliga på Nextory som ljudböcker, i alla fall de hormonstark och biohacking finns där som ljudböcker. Ja. Så man behöver inte leta ihjäl sig om de inte finns kvar som fysiska böcker. Nej, nej, det stämmer. Och sen, ja, du är ju i din podd fortfarande aktiv också. Ja, den finns. Om man söker på Biohacking-podden så finns det 12 avsnitt, tror jag. Okej, så det är ingenting du fortsätter att uppdatera nu, utan det, ligger, det som ligger där, ligger där? Det kommer avsnitt och jag är uppe i 12, så det kommer nog ett 13:e snart. Ja, ja, men ja. Alltså den lever fortfarande? Ja, absolut. Ja, vad roligt. Mm. Ja, nej men då känner jag att vi är ganska, jag är ganska nöjd. Mm. Ja, jag också. Jag känner att vi har fått med det mesta. Ja, så tack Martina. Jättetrevligt att ha dig med här och samtala. Och vill ni följa mig mer och se andra vloggar och spännande gäster så följ mig gärna på min YouTube-kanal. Och det är bara att skriva mitt namn så hittar ni mig. Så tack för din medverkan i Leva medvetet, ett nyfiket utforskande. Ja, tack så jättemycket. Det var jättetrevligt. Ja. Häng kvar Martina, men jag stänger av vår sändning här. Så tack för att ni har tittat. Hejdå!